lite för ljust så jag fick starta om kameran. Ja. Ja, man får slakta lite kycklingar och sånt. Så att man ska hålla draken i liv. Inte för att man gör någonting åt dem. Whatever. Vad gör man? Oj, vänta, det blinkar. Det blinkar. Vilken R2. Så. Okej. Stund så mycket av det, men whatever. Jo. Och sen, ja, kryss på hoppa. Ui. Men, så. Kom tillbaka hit. Wow. You spin my head right round, right round. Mhm. Så jag måste gå in här för att göra någonting så jag kommer upp i level så jag kan komma in här för att gå in och träna där någonting. Ja, ja. Okej, då kör vi det då. Okej, då börjar vi. There are still things you need to do. Vad nu då? There are still things you need to do. Jag hatar de här frågan. Vänta. Go back to stoic. Då snabbt spolar vi. Before entering the tournament arena, you're going to need to train that dragon. Head over to the training camp on the other side of the village. Ja, det är absolut att göra för inte bara gånger. By the way, your dragon will always automatically follow you for training, fights, or whatever you have to do. Yes! Jag kan äntligen komma in då. Okej, here we go. Jag behöver inte gå in på tutorial, för det vill jag inte. Mhm.
Jag ska bara läsa här, sen kan vi starta. Alrighty. Ready? Yes. Fight! Right on target! I'm on a roll! Be you on the field, yeah. Slow down. Ah! Take that. Slow down. No. Come on, roll. Feel that? Whoa now. Take that, dragon. KO. KO. Winner. Victory. Victory, Manor. All air, my friend. Yay. Och så ska man göra så 3 gånger till. Och likadant på alla de här andra. Oj. Det jag tänkte säga var innan. Kommer la för mig då. Men det jag tänkte det jag tänkte säga innan var att man måste använda just dem för att slå sin motståndare, annars klarar man inte dem. Man måste slå dem i rätt ordning liksom, så här. Och sen man ska göra eld, och då måste man göra likadant fast bara med eld. Vi får se hur det går. Fight. Oj. Now that's what a trained dragon looks like. Going in that far. Heads up, tail down. KO. KO. Victory. Yay. Haven't you had enough? Nope. Då ska vi alltså 3 gånger igen, liksom. Hur kul är det? Ska man sitta där och träna och träna och träna. Sen kan man använda dessa här till slåss på dem. Vad heter det? Ja. När man tävlar mot de andra så har man kunnat, så kan man dem precis när man läser dem. Gud vad det är svårt att förklara, för jag har, kan man inte klart alent idag. Vi borde köra ett upplopp. Släpp in mig, släpp in mig. Jag vill starta ett upplopp. The very, when he walks, the very ground shake. Just nu siktar jag på att ta hand om min drake. Väldigt mycket. Oj. Men. Ja men ta i då. Det är en sten. Flytta på den. Så jag tar hand om min drake så den sover nu. Men ta den. Ta den. Här inne är championships. Så man kan tävla. När man har tränat klart sin drake. Oj. Här kan man handla grejer. Men det gör inte jag. Jag hämtar mina grejer själv. Det minsta i alla fall. Och det är gubber. Oj.
Man kan, vi har en hamn också. Så man kan hämta fiskar. Så. Nu blir jag glad. Hihi. Vi får se ifall det finns någon fisk här. Yay, en fisk! En fisk till! Nothing! Ingenting. Hoppa då! Lalalalalala. Och sen kan man välja drakar sen, när man har tränat sin drake lite. Jag tror jag ska ta denna draken. Det är tvåhövd drake bara, ja. Hideous Stippleback. En fisk! Och detta här är... vad heter den? Den röda stora draken. Monstrous Nightmare, så heter den. Jag kan inte styra ordentligt. Nej, jag har redan varit där. Herregud. Ja! Och här kan man... ja... blåsa i hornet. Meningslöst egentligen, men... ja, fan. Ja, men rapa det. Han springer från kameran. Stoppa honom. Stoic har någonting att säga. Your dragon is ready for its first turn. Jaha. Go ahead and enter the arena. Okay. Det var ju kul. Bara för det ska jag prova ifall det funkar. Men jag ska träna upp min drake först lite på elden innan jag kör.